Och varmt välkomna, och med varmt ska jag säga att det är väldigt varmt. Varmt välkomna till en ny video. Vi är i Mölnbo tror jag och Talbäck här. Vi fick ett litet så här akut jobb, eller ett litet specialuppdrag. Det här är inte våra trakter kan man inte säga. Mölnbo ligger typ Järna, Gnesta ner, det är långt som tusan. Men vi tänker ju så här, att vi löser det här. Vi löser det här. Så vi åkte hit och nu ska vi byta spis till en otroligt trevlig kund. Talbäck, han håller på att köra lite med elen här. Det är som han brukar säga, frisk kopplat, hälften brunnet. Vad det nu betyder, Talbäck? Ingen aning. Nej, det kommer att gå bra. Men det är inte den här videon kommer handla om, utan ni får följa med nu bara lite jobb. Sen ska vi testa, som sagt, Burger King. De har ju gjort om Whopper. Whopper. Och jag är faktiskt lite Whopper. Whopper. The home of the Whopper. Jag är rätt svag för den hamburgaren faktiskt. Den är väldigt enkel, majonnäs, lök, tomat, sallad, ketchup. De här picklade gurkan, köttet. Men nu har de faktiskt sagt att de har gjort någon ändring med både kött och bröd. Så det ska bli väldigt intressant att prova här. Och då tänkte jag att ni får gå med och se. Är det någon skillnad? Har det blivit bättre? Eller är det samma? Vad säger du, Talbäck? Håller med, 100%. Perfekt. Ses vi på Burger King. Det var det, Talbäck. Ja, det rullar mot nästa ställe. Det gick ju bra där. Faktiskt. Det var en bit ut i alla fall. Ja, det var det. Men det var nog en värre. Det har vi alltid det har varit. Och det gick smidigt, inga konstigheter. Nu däremot så är det lunch och det som står på schemat är som sagt då Burger King. Burger King och nya Whopper. Och det är det där, Järna. Heter det Järna? Jag tror det. Nej, inte Järna. Jo, skitsamma. Vi åker till Burger King i alla fall. Det gör vi. Okej, okay. Burger King, Talbäck. Vi är redo. Alltså den nya Whopper. Men dubbel inte. Jo, det kommer. Jag fick en notis från att Expressen fick samma. Vad är det här enkelt? Okay. Ja. Två pommes och smak. Ja, men en review. Okej, okay. On the pommes. Skitdåliga. Det är kanske inte skitdåliga, men de är inte Max, McDonalds och Burger King, så kommer de kanske på sista plats. Kanske. Ja, jag kommer till sista plats. Men nu är det inte pommes frites när vi är här för att reviewa, utan det är en ny börjare. Så, ja. Jag kan tillägga, det kan vara en av årets faktiskt varmaste dagar. Ja, fan jävligt varmt. Och sådana arbetsbrallor på det här, det är fan. Ja, det är inte bra. Som sagt, Whopper. Det här är en av faktiskt mina favorithamburgare av någon annan. För den är så jävla enkel. Majonnäs, gurka, tomat. Det är liksom inga krusiduller. Och det här är väl en av deras liksom mest så här, mest klassiska. Och det de ändrar nu, säger de ju, är ju då alltså brödet. Har de gjort lite mjukare, fluffigare. Nu ska man ha haft den här andra modellen och jämfört mot. Alltså, men det är inte rätt. Och sen ska de ha gjort köttet nu. Har de gjort någonting med. Det är fortfarande då, det här ska ju vara som McDonalds, 100% nöt. Men någonting som har gjort med den. Jag ska se om jag känner någon skillnad. Så här ser den ut. Det är väl inte så. Ja. Den är inte rolig att kolla på. Nej, vi ska inte göra en egen kanske egentligen. Egentligen ska vi göra en egen och lägga in det här bredvid. Alltså fortsätta klippet med att göra en egen. Men vi hugger väl in helt enkelt. Jag ska bara börja lite med brödet, se hur det är. Bröd och brödet, va? Jag tycker påminner mycket om McDonalds nya som de gjorde. Det är lite mer så här chewy, lite mer, men ändå luffigt. Det var. Ja, ska vi istället för att käka bröd. Ja, och han bara, ja. Jag gillar det här enkla. Jävligt gott. Sen om jag känner någon skillnad på den här och den innan, det vet ju fan alltså. Men
Men det ska alltså vara nytt. Bra ska ha blivit bättre. Home of the Whopper. Och då är det egentligen bara, det är bara tomat, sallad, lök, picklad gurka, ketchup och mayo. Fan. Men jag tycker att det är så jävla bra börja. Alltså när jag jobbar lite själv så här, men då brukar jag, när jag tar en burgare bara, då är det bara enkel Whopper så här som jag gör nu. Ingenting mer. Klassiskt, bara rakt upp och ner. Men. Enkel. Mm. Jo, men visst, det känner man lite skillnad, det är det. Men ja, den är fortfarande lika bra. Jag tycker att den är lika god som majon vanligt. Är bra. Majon är bra, det är väl Helmut den här rackaren, va? Mm. Majon är mycket. Ja, men visst har de blivit lite bättre. Det har de fan blivit. Faktiskt. Men sen, vad är det de har gjort? Det är inte lika kompakt kött som det brukar vara. Nu känns det lite mer. Nej, inte lägga frysen lika länge. De ska ha bytt kött. Eller till någonting de gjort. De ska bli bytt då, det nya. Absolut. Det är ingen försämring i alla fall. Den är fan, det är bättre. Jag gillar brödet. Det är mer min smak när det blir så här, du vet, när det går ihop sig lite. Som man kanske kan se. Jag vet inte om man ser det här i ljuset. Men det känns. Det, man får en jävla känsla av att det är färskt. Faktiskt. Otroligt god. Jag är skit, jag älskar ju Whopper. Och den har blivit bättre. Så har ni förbi, eller vägarna förbi Burger King, in och pröva nya Whopper. Den här har nu funnits någon månad, tror jag. Så har ni redan käkat på Burger King och tagit en Whopper, då har ni redan ätit den, utan att veta om någonting. Vilket jag tror det kanske det också. Med det sagt, för att ha det så jävla bra. Ja, vi får se. Det kan bli av ett avslut här nu. Eller så åker vi hem och gör en hegen. Vi får se hur det blir. Det är ingen som vet. Nu ska vi i alla fall jobba vidare. Snabbare, kör vi vidare. Mm. Vi hörs då. Hej på dig. Tja.